Alla på plats så önskar vi välkomna till presskonferensen med Andreas Attergren och Leif Karlsson. Lars-Olof Rätt. Jag tycker vi gör en bra första period. Vi skapar i varje fall en handfull, kanske några till, riktigt bra lägen att kunna göra mål. De lägena måste man förvalta om man ska kunna rubba Färjestad här i en sån här match. Så att, där tycker jag att vi tappar matchen lite redan när vi inte gör mål där. Andra perioden, vet inte riktigt vad som händer. Vi blir väldigt, väldigt passiva. Saknade energi, lämnade över initiativet helt tycker jag till Färjestad. Kommer undan den ändå med 0-1 bara i den perioden, så att chansen fanns ju in i tredje, men Färjestad är ett erkänt skickligt lag när de ligger i ledning. Man behöver kanske vara lite närmare dem för att kunna rubba dem och få dem lite oroliga, och när 0-3 där kom så pass tidigt så kändes det lite jobbigt. Sen är det hockey, en fantastisk sport. Vi får ett otroligt konstigt mål. Så det blir 1-3. Vi sätter allt på ett kort i boxplay. Och skaffar ett friläge. Mål där 2-3. Så hade det ändå varit match av det här. Så att till 58:e minuten så på något konstigt sätt så har vi ändå en liten chans. Men sett över hela matchen så är det en rättvis seger. Och gratulerar Leffe och Färjestad. Nej, jag håller med hur matchen såg ut. Jag tycker första perioden så skapar Leksand väldigt mycket där ute, och det gör på grund av att de är lite snabbare i alla moment där ute. Vi kommer lite på rygg. Vi ger dem lite också för mycket isyta som vi inte hade tänkt göra. Men vi får rätt på det i andra perioden och får väldigt långa anfall på dem. Vi äger mycket puck och de kändes väldigt trötta i det läget. Men som sagt, det gäller att få fördel av det, gäller att göra mål. Vi har haft lite svårt här nu sista tiden, så det var skönt att det fick rinna iväg lite, för det kan släppa lite. Tredje perioden är lite fram och tillbaka. Tycker på något sätt att ändå vi har ganska bra kontroll på matchen där. Sen kommer det här målet. Och jag har aldrig varit med om det som spelare, ledare hela mitt liv, att det går till på ett sånt sätt. Om det är regel rätt eller inte, jag kan inte svara på, men i min värld är det inte det. Vi får se vad domarna kommer till. Så att jag tycker det är skönt. Nu är det vi som grejer ut det här ändå, att inte ett sånt mål kan bli en avgörande mål för något lag i SHL. För att det är för mycket som står på spel för att det ska kunna bli sådana där mål. Så att vi är väldigt nöjda med 3 poäng, och vi hade fokuserat väldigt hårt för att ta den här 3 poängen idag, och det gör vi. Så att, ja, jättenöjd. Fantastisk målvakt i PV idag i första perioden. Där han är Tom enormt mycket bra lägen från Leksand. Tycker också att Nygren ska erkänna. Han gör 2 mål. Har bud på några till där, och vi kan nyttja honom på det sättet vi vill. För övrigt så jobbar laget väldigt hårt där ute. Så att, det känns skönt. Nej, det sades inte så mycket, utan det sades bara att de tycker det var konstigt själva, och de skulle återkomma med ett svar sen om det var rätt eller inte. Hur upplevde ni båda situationen när det hände? Nej, jag såg det inte ens. Jag förstod egentligen aldrig vad det var frågan om det, men fick se det på jumbotronen, så att nej, det är ju... Ja, det var väl ett powerplay till det. Ja. Det finns liksom ingen anledning för Färjestad att fördröja spelet där. Utan, nej, det känns konstigt. Men vad var det som... Nej, det som hände är att jag står och pratar med Nord vid båset om en helt annan grej. Och han åker jämt ifrån mig. Då släpps pucken. Och sen slår de in pucken nu. Och PV ser ju att han är vid båset. Han kanske säger att han kom ut någonstans ut mot mittcirkeln. Men han gör ju inga tecken och ingenting. Och våra killar är på väg in för att jag står och pratar. Så är det någon som ska ha ett straff, så är det väl jag som pratar med domarna. Hade ni fått en påpekan för domarna att det var sena till teckningarna under matchen? Nej, inte vad jag vet. Men vi har ju ett moment senare där han står och väntar till killarna hinner ställa upp. Ungefär samma... Så att, men vi får se. Det är nu, som jag säger, och jag tror nog du håller med om det, att det är tur att inte ett sånt här mål avgör. Nästa gång om det skulle drabba Leksand så är det ju inget roligt. Så det här, sånt här får inte förekomma. Hur
Om det är några fler frågor så önskar vi trevlig helg. Tackar. Detsamma.